Om man ser totalt sett, jag menar, vad betyder det här med att ni nu gick fram för första gången i en så här koalition med två andra partier? Hämmade inte det er själva? Det är ju en av de frågor som vi har försökt att titta lite närmare på i rapporten. Vi konstaterar att vi gjorde ett hack neråt i opinionen när samarbetet presenterades. Och man kan väl säga att det fanns en del av våra väljare som kände sig väldigt obekväma med samarbetet med både Vänstern och Miljöpartiet, eller endera partiet. Men samtidigt så vet vi ju inte hur läget hade varit om vi hade valt att inte gå in i ett tydligt samarbete. För båda de här små partierna hade ju aviserat att man var inte intresserad av att agera stödhjul en gång till, utan man ville ingå i ett regeringssamarbete. Och eftersom de fyra borgerliga partierna var så väldigt tätt sammansvetsade fortfarande, så hade ju de naturligtvis inte missat möjligheten att påpeka att det inte fanns något klart regeringsalternativ om man valde socialdemokratin. Varför väger solidariteten så lätt numera? Jag tror att, alltså jag är inte säker på att den gör det fullt ut, men jag tror det finns flera olika förklaringar. Dels så har vi inte fullt ut lyckats när vi har haft makten att minska klyftorna, utan de har faktiskt ökat också när vi har haft regeringsmakten. Människor som blir permanent utslagna från arbetslivet har ökat också när vi har haft regeringsmakten. Så att på något sätt så, om man ska raljera lite grann, så kan man säga att om man ändå ska öka det klyftor så kan man väl åtminstone få en tusenlapp extra i plånboken samtidigt. Så att det är nog den ena. Men sen handlar det också om att den här regeringen har varit, eller de borgerliga partierna ska man säga, har varit ganska skickliga på att framställa det som om människor som är sjuka och arbetslösa också är lata och arbetsovilliga. Och där man har framställt sig själva som någon sorts moraliska garanter för att människor gör rätt för sig. Och vi har då och då hamnat i en väldigt konstig ställning där vi på något sätt har uppfattat som att vi försvarar människors rätt att inte behöva arbeta, vilket aldrig har varit en socialdemokratisk ståndpunkt. Alltså full sysselsättning och allas rätt till och skyldighet att bidra är ju en socialdemokratisk, ett adelsmärke sen vår början för över 100 år sedan. Men på något sätt så har vi liksom ändå hamnat retoriskt i svårigheter. När vi har pratat om jobbpolitik så har vi väldigt ofta haft en tendens att genast börja prata om arbetsmarknadspolitik och a-kassans storlek och inte om näringspolitik och förutsättningar för de nya jobben. Och det får ju, den läxan behöver vi absolut stå till oss. Men egentligen är det väl inte så eller svårt så här. Jag menar, lever man i marknadsekonomi så är ju den i ständig förändring, vilket gör att vissa är arbetslösa en kortare eller längre period, och det är klart att då behöver de ju ersättning också. Mm. Och jag tror att det är en oerhört viktig sak som vi behöver, och där är liksom en del av när vi ska forma vår nya politik, eller både forma en ny politik men också hur vi så att säga pratar om vårt politiska alternativ, handlar nog mycket om att ett samhälle som ska fungera och med en väldigt hög omställningstakt, alltså där gamla jobb försvinner, nya kommer till, ställer väldigt höga krav på att människor också kan bygga broar från det gamla till det nya. Och där är a-kassan till exempel en viktig förutsättning för att människor ska våga ta ett nytt jobb. Att man ska välkomna förändringar, att man själv känner att man har trygghet i det. Och utbildning i vid mening kommer ju bli en oerhört viktig fråga framöver. Inte minst utifrån, just nu har vi arbetskraftsöverskott, alltså det är hög arbetslöshet. Men bara några år framåt i tiden så kan vi nog räkna med att behovet av arbetskraft kommer att öka, i och med att hela 40-talistgenerationen går i pension. Det är jätteviktigt med visioner. Men vi kan inte bara ha visioner, utan vi måste också ha rejäla verktyg att ta oss dit. Och där tror jag att vi behöver, på ett antal politiska områden, behöver vässa några ordentliga verktyg för att kunna visa på att vi inte bara vet vart vi vill, utan vi har en plan för hur vi ska ta oss dit också.
det känns ju som att det finns både en ganska aktiv vänster och en högerfalang inom partiet just nu. Som... Ja, och jag tror att de där tendenserna också förstärks av att, alltså hur de skildras utåt, så att säga. Till att börja med är det så att vårt parti styrka är ju att vi täcker in så att säga, hela det politiska fältet från, ja, Folkpartiet var det ju förr, men det kanske är något annat parti nu, men det, från alltså socialliberalerna på ena sidan fram till Vänsterpartiet på andra sidan, och allt däremellan befolkas så att säga av socialdemokrater. Så vi har ju alltid spänningar eller att människor liksom närmar sig frågor med olika utgångspunkter. Och det gör ju också att vi är vana vid att kompromissa och att hitta breda lösningar, som är en väldig styrka. Och de här väldigt så ska man säga, polariserade motsättningarna höger och vänster är ganska mycket också en produkt av att det är spännande att spegla det så. Men i verkligheten så de flesta av oss kan ju hamna så att säga, höger ut i en fråga och lite vänster ut i en annan fråga. Det där väldigt polariserade är egentligen inte ett så stort problem i partiet, skulle jag vilja säga. Nej, för att en del har ju sagt att ni kommer aldrig kunna komma tillbaka till den så att säga, stora roll som ni hade i Sverige, utan ni kommer att vara ett 20-30% i ett parti. Det är väl en from förhållning hos en del, kan jag tänka mig. Men om man tittar på hur samhället ser ut och de lösningar som den borgerliga politiken står för, så duger inte de. Alltså de räcker inte för att möta framtidens utmaningar om man inte accepterar att vissa människor ska leva under ganska vidriga förhållanden också i Sverige med taskiga arbetsvillkor och ökade fattigdom och sådär. Och de sociala spänningar som det ger upphov till, där också den medelklass som ekonomiskt har det ganska bra naturligtvis kommer att drabbas av det också. I framtiden så kommer det behövas en stark socialdemokrati som klarar av att både stå för utveckling och jämlikhet. Hur länge kommer den här så att säga, interna processen att pågå? När kommer ni liksom att samlat kunna börja agera utåt? Ja, det gör vi väl i viss mån redan, skulle jag vilja säga. Alltså det är inte riktigt så att... Alltså det är skakigt just nu, visst är det så. Men det finns också en samling kring att vi måste liksom ta oss i kragen och ta oss ur den här krissituationen. Och nu har vi valt en valberedning som ska jobba, och vi går till kongress den 25-27 mars. Och då väljer vi en ny partiordförande, och sen är det fokus på politiken och valet 2014 i första hand.